Tjena Patrik. Tjena Ville. Nu var det ett tag sedan jag var här senast. Vad har hänt i butiken? Ja, men nu har det gått ett år sedan du var här sist och vi har bytt kassalinje. Vi har fått mycket större frys för glass, bär och tagit in en massa nya premiumglassar. Så en italiensk gelato. Vi får en bättre utcheckning. Vi har flyttat våra självutcheckningskassor för att få ett bättre flöde i kassan. Vi har fått en helt ny chipsavdelning. Chips, läsk och godis till fredagsmyset. Så vi har också utökat sortimentet med över det dubbla där på de artiklarna. Så det är väldigt kul. Och så har vi flyttat posten till andra sidan butiken, alltså mot lagret. För att skapa bättre förutsättningar för att klara den ökade volymen med posten. Det har också möjliggjort att vi har byggt en ny, stor, fin förbutik med en liten kafédel. Där vi har samlat all tobak, läkemedel och lite små fika och våra fantastiska smörrebröd. Det känns jätteroligt. Och vad kommer hända i framtiden? Ja, nu i dagarna så har vi gjort den här, vår alldeles egna lasagne. Den kommer vi köra ett fantastiskt pris på. Det här tror vi kommer bli jättesuccé. Så vi kommer köra 79,90 kilo för den här nu under hela september. Kom och prova den. Den är fantastiskt god. Vad gott. Den måste jag prova. Härligt. Jag hörde också talas om något stipendium. Vad är det? Ja, vi vill ju leva upp vardagen i Åkarp lite mera än vad alla andra redan gör här. Så vi vill skänka ut 20 000 kronor till någon som har något bra förslag på att göra något kul. Någon kul aktivitet eller händelse eller köpa in någonting som gynnar så många som möjligt i Åkarp. Välkomna till Mathuset i Åkarp.